Jag brukar visa min dotter klipp från diverse mediasajter på Hacka, där man får se hela skolklasser eller fotbollslag med både Mori och icke-Mori som utför den här dansen. Vilket är ett sånt jäkla statement på att man har lyckats få en urfolkskultur att bli enorm. Och där tycker jag mig se någonting mäktigt på Nya Zeeland. Ett tankesätt där man släpper in även den som inte tillhör kulturen. Nästan adopterar in folk i en värld som man kanske inte är född in i. Och det är nog enda sättet till att hålla en kultur vid liv. Och jag tror att vi ska lära mycket av det, för att de har lyckats bevara någonting som vi har tappat för länge sedan.